het lied het verslag. Vi jobbar för drottningen röd, för ondskan är vårt levebröd. Vi är kröd. Jag med, jag med. Vi krossar och mosar och slåss, och bränner och flundrar förstås. Vi är kröd. Som sätter allt han ser i brand. Och tjurskallen är likadant. Vi kräk. Men båda är drottningen trogen. Vill oss och bränner vid skogen. Vi är kräk. Nej, också ett kräk. Vi älskar att bråka med andra. Visst passar vi bra för varandra. Vi är kräk. Är jag med? Och tjurskallen han tycker om och jagar folk och rånar om. Och jag håller med honom. Snåla, planerar vi brott i vår håla. Till skillnad från blött som bara snackar strunt. Va? Vilken strunt! Vad det är precis som ni. Fientlighet är oslappbar. Visst är vi väl ett härligt par. Och klaffen, det är vårat svar. Vi är kräk. Tjurskallen. Där barnen. Hörrni, ni får ju